hinna med en till, Jesu uppståndelse. Alltså att Jesus dog på korset och på den tredje dagen så uppstod han från de döda. Tror du på det? Ja. Det gör du? Ja, det gör jag. Och hur tänker du att det gick till? Det vet väl inte jag. Nej. Det är trons mysterium. Rätt mycket i livet är mysterier. Kärleken är ett mysterium. En solnedgång är ett mysterium. Gud är ett mysterium. Om du tittar på ditt liv så är det fullt av mysterier.